Hallå kompisar, Borås Legend här och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Och alltså idag blir det en vlogg. Jag har varit ute och rest, jag har varit i USA, London och gjort FIFA-grejer. Och därför har jag inte heller kunnat lägga videos. Men jag har vloggat och vill ni se fler vloggar på min kanal så droppa en like. Så vet jag ifall ni tycker om den här typen av content. Men alltså, nu kör vi, häng på. Oh my god, vi har precis låst upp alltså Prime Ronaldo som ni kanske redan har sett på min engelska kanal. Det här är helt otroligt och det här är alltså livescener. Vi har alltså, ja klockan är 23.44, kan du fokusera tack, kan du fokusera, du kan inte göra det. Du kan inte men den är, där ser vi, 23.44 och vi har låst upp Ronaldo för totalt i mitt Excel-dokument kan ni se. Helt sjukt, 1,9 miljoner, nästan 2 miljoner. Och då har vi alltså packs värda 700 000 för den här Prime Ronaldo. Det är helt sjukt. Och nu dock är det dags för skyllet. Oh my god. Oh! Golazo! Muévelo. You need to shake that booty a bit more. Och så. Oj, oj. Oj, oj, oj. Som att Ronaldo inte vore nog så har vi också gjort klart Rodskjulet 93. Alltså ikonen från Holland. Titta på det här. Det här är helt sjukt. Två superikoner på samma kväll. Två av spelets bästa ikoner under samma kväll. Det här är helt sjukt. Och jag är så trött. Jag har gjort SBCs i 5 timmar. Nu ska jag tillbaka till hotellet och sova. Okej, jag är alltså framme här i Seattle, USA. Där jag ska göra en reklamfilm på onsdag med EA Sports / Kiwi. Och ja, det är alltså måndag idag. Den är 7 på kvällen här i Seattle, vilket motsvarar 4 på morgonen tror jag. I alltså svensk tid. Och jag är helt slut, alltså jag har inte sovit på kanske 36 timmar. Och för de som sett den här filmen alltså med Tom Hanks, Sömnlös i Seattle, är exakt så jag har det just nu, alltså bokstavligen så är jag sömnlös i Seattle. Här ser ni lite, här alltså förort tror jag till Seattle, en suburb. Och det är alltså precis bredvid havet, jag ska nog visa er imorgon, ska ta en liten strandpromenad till Stilla havet som ligger här. Men ni kan ju se mitt hotellrum tills dess. Ja, och det sjuka här alltså, jag är en person här inne och jag har två stycken queen size beds. Alltså jag hade kunnat ha min familj här liksom, jag hade kunnat bjuda över mina kompisar hit och säga hej, kom, jag har sovplats. Ja, alltså det är lite OP alltså. Även här liksom, man har någon kanske, någon mindre människa, kanske en bebis. Varför inte? Nu ska jag alltså ta mig en riktigt stor måltid och sen ska jag däcka totalt. Alltså jag kommer vakna klockan kanske 4 på morgonen lokal tid. Jag kommer vara såklart jetlaggad. Men det är en ny dag imorgon. Här kan ni alltså också se utsikten från andra sidan hotellet. Och det är alltså, ja, vi är en förort till Seattle. Det är 20 minuter till downtown och det här är alltså Stilla havet. Och jag ska nog gå dit imorgon och känna lite på vattnet. Se om vi kanske går och bada. Ja, då har vi alltså kommit ner till hamnen. Jag har vandrat ganska lång bit. Jag såg faktiskt nära minuten vad det var. Och här har vi en fin liten park. Eller vad man ska kalla det. Och tyvärr kommer jag inte närmare så här. För det är något, en arbetsplats. Men ja, ni ser att det regnar. Det är likväl kunnat inte vara en stor vattenpöl. Alltså det regnar riktigt mycket här i Seattle. Man kan tro att det är Borås faktiskt. Eller hur?
Kermit. Jag har varit och shoppat idag, köpt lite grejer inför morgondagen där jag ska spela in. Och ja, ni ser här att vad jag har köpt faktiskt. Kalsonger, vita kalsonger. Det är bra om man skiter ner sig så det är lätt att se. Och även då ett par skor. Nike Air Max. Så ja, det här är havet. Som sagt, om man simmar väldigt långt. Kanske har kommit till Japan. Okej, vi är alltså on set här och ska spela in en liten reklamfilm som kommer komma live under alltså Spring Cup, under EA:s tävlingar. Och det är fullt ös här. Kommer filma i typ, ja nu ska jag på scenen igen, det är typ 15 timmars filmning. Så det här blir tufft. Ja, så här ser det alltså ut. Det är ett crew på typ 20 man som de ska hålla på att filma här. I en liten gammal idrottshall som är från typ 80-talet. Jag har också lite flaggor. Den som kan alla de här flaggorna, alltså verkligen har min respekt. Framförallt den längst upp, den är svår. Det är alltså, ska jag ge två sekunder till. Det är alltså Washingtons flagga, alltså delstaten där Seattle ligger. Här har ni också den till höger där. Ni ser Kroatiens flagga här, Chile, Argentina, USA. Det är alltså olika lag som brukar spela i den här idrottshallen. Och det här faktiskt, den röda är amerikanska marinens flagga. Men nu dör mitt batteri här alltså på den här kameran, så vi kommer ses när jag är på väg hem alltså från Seattle till London igen. Alltså dags att lämna Seattle här och åka till London. Vi är på väg till flygplatsen i en liten Uber som vi inte har i Sverige tyvärr. Där har ni alltså det populära Space Needle som den kallas. Den här byggnaden, det är alltså en restaurang längst upp. Känd byggnad från Seattle. Så nu vet ni i alla fall. Rymdnålen. Men det är en fin kuststad. Utan tvekan. Okej, dags att åka tillbaka till London. Och jag är helt slut. Alltså klockan är 11 på kvällen här. Vilket motsvarar typ 7 på morgonen i Sverige. Så ni förstår att jag är riktigt slut. Och jag tar med mig faktiskt sjuka saker här från Seattle. Först och främst har det varit riktigt kul, men kuriosa som ni kan skryta med till era kompisar. Först och främst Starbucks grundat här, alltså kaffekedjan. Även Amazon, alltså en av världens största företag som skickar paket världen över, grundat i Seattle. Och även då Boeing, världens största flygplanstillverkare, även den alltså grundad här i Seattle. Och lustigt nog ska jag alltså ta mig såklart med ett Boeing-plan tillbaka till London. Men även alltså en riktigt sjuk sak är att faktiskt Bill Gates, självaste Bill Gates, bor här i Seattle för att Microsoft har sitt huvudkontor alltså här i Redmond som ligger en bit utanför. Och sist ut faktiskt Ivan Lapagne har varit här en gång. Så nu vet ni. God morgon, jag är tillbaka i London och här i ett slitet hotellrum. Vi ska alltså spela Definity idag, en tävling här i London. Och vi håller på att bygga om vårt gaminghus, fixa värme och internet, och det blir klart typ nästa vecka. Så det är därför jag just nu är i det här hotellrummet som är från typ ja, sent 70-tal känns det som. Men idag ska jag i alla fall ta mig till kontoret först. Vi har ett kontor här i centrala London där jag ska alltså värma upp och spela lite Weekend League. Spela in också min pack opening med topp 100 pack och sen ska jag så alltså ta mig till Fulham. Fulham Broadway och spela alltså min match i Definity. Så vi får se hur det går. Jag är ganska seg idag alltså. Jag känner av jetlaget fram och tillbaka. Alltså det är 9 timmars tidsskillnad mellan Seattle och Sverige. 8 timmar mellan Seattle och London. Och jag känner alltså, jag känner mig riktigt, riktigt seg. Jag bara vill att lägga mig och sova. Jag tänkte ta mig ett varmt bad här, men problemet var att det fanns inget varmvatten. Okej, välkomna ska ni vara till Hashtag Uniteds tillfälliga HQ, högkvarter som vi dock ska skaffa ett nytt snart, ett uppgraderat. Men här har ni alltså det som vi har just nu, som ligger i centrala London. Och sponsrad här av Noble Chairs som har gett oss lite stolar som vi kan spela på. Och det är, ja ni ser, vi har cirka 5-6 spelstationer. Och även här faktiskt en säng där man kan sova om man blir trött. Och ja, känner för att ta sig en liten tupplur
Och här har vi också såklart vårt matbord här, där vi brukar köpa framförallt nummer ett i stan. Jag fattar inte varför de inte har det här i Sverige alltså. Nandos. Det är världens godaste mat som jag också ska äta ikväll. Åt det igår, åt det förra veckan varje dag här i London. Men det är dags igen, kan aldrig få nog. Och här har ni också min station. Håller just nu på att göra en pack opening video som, ja, den var nog live faktiskt igår. Så det här är inte i helt kronologisk ordning. Och här sitter jag alltså och spelar. Jag har allt jag behöver. Laptop, mic, kameran som jag håller i. Och såklart en PlayStation och en skärm. Och nu är det också dags att spela lite Weekend League. Värma upp inför dagens Definity som börjar alldeles strax. Och ja, ni ser att vi har ju en del kvar att spela den här veckan. Det är sånt väder ut, alltså jag tror inte ni fattar. Alltså, det är, alltså Borås framstår som en semesterort jämfört med det här. Det är, ja nu ser man inte jättetydligt, men det regnar och det blåser. Och det är kallt framförallt, och grått och trist. Ja. Så den här, när London är så här, så är det inte nice. Är det alltså här på... Är vi alltså här på Definity Arena, där just nu alltså United spelar mot Roma. Det är just nu Gorilla mot Runners, och nästa match är det faktiskt Simme som tar sig an Chels från Unilad då såklart på PlayStation snart också. Är det min tur? Blir det mål? He's got a jump! Oh my! Ronaldo has got a jump on him, we know he has. Here we go. Ronaldo inside, surely! Wow! 3-0, that is beeper. Which one did players out on screen? Keep shifting it until he finds an inch of space. Oh, that's beeper! That is beeper at the highest level. Very relaxed, he can attack one more. Here we go, Ronaldo. Expecto, driven, and there we go. 5-0 out the bag. Five of the best. Det var alltså en helt sjuk match, jag vann alltså med 5-0 och det här var alltså min första tävlingsmatch live på FIFA 18. Det var helt sjukt roligt att det gick så pass bra. Och det kommer alltså fler tävlingar nu, det är alltså först Spring Cup i Manchester. Det kvalade in som enda svensk och sen även då Chopsy Master som hålls alltså i början på maj i Malmö. Och där har det även släppts biljetter och jag kan ge en rabattkod på 20%. Alltså om ni går in här i beskrivningen nedanför och på den här länken och använder den här koden så får ni alltså 20% rabatt på biljetterna till Chopsy Master i Malmö. Det är alltså, ja, Nordens bästa FIFA-spelare ska koras. Och förra året blev det alltså Lucasinho. I år är han inte med, men det blir andra fina spelare, bland annat jag kommer vara där på plats och även spelare som Agge, spelare som Simme och så vidare. Det blir alltså stjärnspäckat, så missa inte det och boka din biljett redan nu. Men det där var allt för idag, som sagt, vill ni se fler bloggar på min kanal så droppa en jättefin like. Men, ja, vad ska man säga, tack för att ni kom in och som alltid ni vet, på återseende.